Tackar. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Höger 2 plus, till vänster 2 nyper, till höger 4, upp till krön 80, vänster 2 plus över krön, vänster 2 plus över krön alltså, ner, höger 2 minus, öppnar till H0 vänster här, till vänster 6 över krön. Ner 100, smalt, höger 2 plus, sten ytter, 2 plus här. 40. Vänster 6 över krön, i höger 3. 80, vänster 2 plus, nyper. Upp i höger 2 över krön, 60. Höger 2 här. Vänster 5 över krön, 40. Höger 4 minus, sten inner, öppnar över krön. Och nyper 4. Över krön 40. Vänster 4 halv lång. Nyper 2 plus. Krön till höger 3 minus. Höger 3 minus här. 50. Höger 4. 50. Höger 2 plus. Träd ytter. Höger 2 plus här. Träd ytter. Krön. Vänster 4. 50. Vänster 5 minus. Till höger 5. Till höger 5 minus. 60. Vänster 5, håll i här, håll i. Vänster 5, 80. Vänster 3 minus här, 3 minus alltså. 50, höger 2 minus, öppnar över krön. 2 minus, öppnar över krön. Vänster 5 upp. Till krön och vänster 2. Vänster 2 efter krönen. Höger 5 minus. Dit ett krön 60, 40. Höger 2, öppnar. 40, vänster 5 över krön. Varning, höger 5 över krön, lyft. 30, vänster 2 plus. 50, vänster 5. Krön i höger 5 över krön. Och se upp, ner, öppen vänster 1. Öppen vänster 1. 50. Höger 4 plus. Till höger 6 över krön. Till vänster 5, 60. Höger 5 upp. Till se upp, höger 5 över lyft. 60, vänster 4 plus. 80, höger 3 minus. Till krön, ner. 50, vänster 2 nyper. 50, vänster 2 nyper. 80. Vänster 4. Till höger 5 minus. Till vänster 4. Till höger 5. 80, öppen höger 1. Öppen 1 här höger. Vänster 5, 50. Vänster 5 över krön, halv lång, 50. Höger 5 minus 100. Kom igen, 100. Kom igen. Höger 5, 80. Höger 3 plus över krön här framme. Höger 3 plus över krön. 40, vänster 4. Till höger 4 minus 80. Vänster 6 till H0 höger i vägskäl. H0 höger här. 180. Kom igen. Nu tar vi. Höger 4 plus. Öppnar över krön. Vänster 4 plus. Vänster 4 plus här. Håll i ratten. 50 krön. Vänster 5. Håll i. Nyper något 80. Höger 5, 40. Krön i vänster 4. Sten inner här. 120. Vänster 5. Krön 50. Höger 5, 80. Vänster 4 plus, över krön 200, 4 plus, 200, kom igen. Vänster 4 plus, 80, höger 4 över krön, 80, höger 3 plus, till vänster 4 över lite krön, öppnar 40, vänster 2 plus halvlång, 2 plus halvlång här. Över krön 50 och höger 2 minus. Höger 2 minus. 60. Vänster 4 plus.
Nyper något över krön 50. Höger 2 minus halvlång. Över krön. I höger 4 50. Vänster 5 lång. Till lång vänster 50. Krön och öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här. 50. Vänster 4 till höger 4 plus. 40. Vänster 5 över litet krön. Kom igen, nyper 4 plus, halvlång över krön. Höger 2 plus här. 50. Höger 5, 120. Höger 2 minus över krön. Höger 2 minus över krön. 120. Litet krön. Höger 5, 120. Håll i här nu, höger 5, 120. Vänster 3 plus, lucka, öppnar. Till vänster 4 plus, 50. Höger 4 plus över krön, lång, över litet krön. Till vänster 4 plus. Vänster 4 plus, till höger 5 över lyft, vänster 5 minus 50. Vänster 4 upp till höger 5 över krön, öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här uppe. 120. Vänster 4 minus. Till höger 3 plus över krön. 30. Vänster 2 minus över krön. 4 kilometer kvar. 50. Vänster 4. 80. Varning. Höger 4 över krön. Omgående. Vänster 3 plus. 80. Höger 3. Till osynlig. Öppen vänster 1. Öppen vänster 1 här innan björken. 150 över krön och höger 3 plus. 40 krön. Till osynlig hårnål höger i vägskäl. Hårnål höger här och sen vänster 5. Höger 5 minus 60. Vänster 2 plus, sten ytter. Till höger 4 över krön. Till höger 2 plus över krön här. Till höger 4 över lyft. Nyper 2 plus. 50 höger 4 till hårnål vänster. Hårnål vänster plus här. Till höger 2 plus. Och vänster 2 plus. Höger 4, 50. Vänster 4. Höger 3. Till, pass upp höger 1 över krön. Höger 1 över krön här. Sten inner. Vänster 2 nyper över krön. Till vänster 4 plus halvlång. Till höger 4 minus. Till vänster 3 här 60. Pass upp höger 2 minus i vägskäl sten inner. Höger 2 minus. 2 kilometer kvar. Upp. Vänster 3 minus över krön. Vänster 4 40. Höger 3. Höger 3 här. Vänster 4 100. Varning, höger 3 över sprätt. Höger 3 över sprätt här. Och vänster 4 och höger 2 minus. Sten in här, upp. Krön omgående, höger 2 minus. Till höger 5 ner. Nyper 4 till hårnål vänster. Sten in här, hårnål vänster, sten in här. Nyper till höger 2 plus. Nyper minus, upp. Hårnål vänster här, hårnål vänster, sten in här. Kom igen. Höger 1 här. Sten inner. Öppen vänster 1. Upp över krön. Höger 4. Vänster 5 över krön. Höger 4 igen 40. Höger 5 över krön 60. Vänster 5. Pass upp höger 2 över lyft. 40. Höger 2 plus över sprätt. Höger 2 plus här över sprätt. 40. Vänster 2 minus över krön. Vi har vänster 2 här. Det är höger 2 sten inner. Vänster 4. Nyper 2. Minus. Nyper minus. Nyper, nyper, nyper. Höger 5 över krön. 40. Höger 4 här. Vänster 2 plus. 50. Snart i mål. Höger 4. Vänster 2 över krön. Vänster 2 här. Höger 4. Sten inner. Vänster 4 över krön. 40. Vänster 3 minus här.
till höger 2 plus. Höger 2 plus. Vänster 4 över krön. Höger 2 plus. Nyper något till vänster 5. Nyper här. Vänster 5 över krön till höger 5. 40 vänster 2 plus nyper. 2 plus här. Nyper. Höger 4 till vänster 2 mål 100. 2 mål 100. Ja.